Tjena, tjena, välkommen till Fire Mike upp tapet. Jag har faktiskt ett fyrkantigt, konstigt paket idag. Det kan bli mycket intressant att se vad detta kan innehålla. När jag väl hittar. Där ska vi nog kunna komma in. Där kom den. Nu ska vi se. Vad har vi här? En låda. Och vad innehåller den här lilla söta lådan? Undrar ni. Och det gör ju jag med. Den innehåller... Ja, vad? Det ser man inte ändå. Vi ska se. Vad kan detta vara i plast? Vad har vi? Oh! Det var sån här. Där kan man sätta en liten doftgrej. Så ska den rinna ner så rinner. Men jag ska fixa det sen så vi får se. Jag lägger in en bild på detta här. Så ska det se ut i alla fall. Ha det bra så länge. Kanon grej. Ha det gott. Hej hej.